Rất là lạnh như thế này. Mulut kau kan? Hmm. Dan dah hal ada. Cheesecake mahalon. Cheesecake mahalon. Dan hal ada. Bukan. Bukan. Charlotte kaka. Charlotte kaka. Sen jag är det. Ska du köpa potatis också? Kanske lite tid köpa sätt potatis. Nu ska jag köpa vika. Exempel så att det är som toppnivet och sådär. Men är det någonting som är kul som... Det ser ut som det är. Inte du, John, för du tittar ju. Åtta. Helt rätt.
ser jättegott ut. Riset är väldigt gott. Mm. Nej, och vegan. Du kan ta från här, eller hur? Det är blåbärsmjölk, Olga.
ただきます。いた、うん、おいしい。Som vill. Hva er det? Hvordan kan jeg skjønne til? Oi, jeg skjønner ikke. Hva Mm. Lite lösare. Ja. Det blir så. Mm. Och shit. Gummen. Nanden. Det är löst just om. Mm. Lösa lätt utan den. Mm. Det är så väl. Mm.